Vi ska hälsa varmt välkomna på scenen Anders Granehäj! Anders är ju den eminente arrangören av denna Tammepokal och tillika också träningslägret ute i Lögdö. Och han ska fortsätta berätta lite grann om ytterligare priser som ska delas ut. Varsågod Anders! Tack Jonny! Ja, vi brukar ju dela ut hederspriser också här varje år. Och det är till personer som jag tycker utmärks på olika sätt. För att vara lite kort. I år så är Erik Eriksson som sitter med hissen nere. Han är en kille som är på scenen. Och jag skulle kunna läsa mycket om Erik, men han är en jättehäftig kille. Och en form av en väldigt häftig resa. Från fet till fit skulle man kunna beskriva Erik som ett kort fras. För ett antal år sedan var Erik extremt överviktig. Idag är han en atlet som i allra högsta grad inspirerar andra till livsstilsförändringar. Genom föreläsningar i skolor, genom sin hemsida www.bringingawesomeback.com och genom sin webbradio når han ut till mängder av människor. I sitt radioprogram gör han intervjuer med både rikt innehåll men även med eftertänksamhet och värme. Han är killen som kan överraska med de allra mest oväntade frågor och som gör hans program extra intressant. Nu är han här på Tammepokalen och på Tamme Training Camp. Och han är här med filmkamera och sin tjej Ulrika som åker runt som flippekulor fram och tillbaka med olika människor. Och filmar och fotar. Han har inte bara varit i Sverige utan han har åkt också i USA och han har inte varit olympiprofiler. Och jag tycker Erik är en sann hjälte som tjänar all uppmärksamhet och ett honnörsvärd för Erik att han alltid har med sig att hjälpa andra och stötta. Så välkommen upp Erik! Kan du berätta lite grann om din resa och liksom att du är här nu och gör det du gör? Kan du berätta lite grann om vad du håller på med? Hur börjar allt? Från början? Det är en lång resa. Det börjar någonstans med en övervikt på 140 kilo. Och jag tror det viktigaste jag vill säga här idag när jag är här att här sitter just nu en publik som jag förmodligen skulle vara otroligt avundsjuk på. Men jag skulle sannolikt inte visa det när jag vägde 140 kilo. Ni som sitter här hade förmodligen varit en inspirationskälla för mig. För ni hade vågat ta tag i någonting som jag inte ville göra. Jag ville inte gå vidare och jag kunde inte erkänna för mig själv. Och när andra satt och pratade om vad de gjorde, hur duktiga de var, så vill jag gärna berömma. Och när jag är här på campet så är det fullt med folk som är benägna att berömma. Utan någonting tillbaka. Och det tycker jag är otroligt fint. Att man vågar säga att du är duktig även om man själv inte ibland har nått dit. Och jag tror det inte är långsökt att det hänger ihop med den herren jag har till höger här. För den här herren, så fort han får en mikrofon, eller rättare sagt, så fort jag kör en mikrofon i ansiktet på han, så säger han ingenting. Men när man inte har en mikrofon, så säger han mer än någon annan. Det är värme, det är ödmjukhet, och det är glädje, och det är ett passionerat intresse. Och om det finns någonting som är bättre än att få den här, för den är fantastiskt fin, jag vet att min flickvän som sitter ner och grymt avundsjuk när jag tar hem den. Oj då! Skål! Ja, skål! Så är det att ha fått din vänskap.
Tack för det ändå. En stor applåd till er som har lyssnat gärna på hans webbprogram. Bring awesome back.com. Garanterat innehållsrikt.